Alltså det gick bra. Jag var nervös. Jag var överdrivet nervös. Och nervositeten typ tog tag på mig lite. Min audition, det gick väl sisådär enligt mig. Alltså så här, jag tycker att jag skämde ut mig lite, men... Strumming my pain with his fingers. He was singing my life with his words. Det var på grund av min nervositet. Och jag skäms ofta för att typ kolla tillbaka på min nervositet. Vilket jag, det är därför jag vill jobba på det jättemycket. Är du redo? Vi ska få träffa Jörgen. Va? Så du kan följa med mig. Det betyder fett mycket att vara här idag. Idag måste jag bara bevisa att så här, jag är villig att arbeta på nervositeten. Och det är någonting som jag vill bevisa att jag kan. Jag känner mig som en stolt hönsmamma som precis får se mina nykläckta kycklingar bara komma fram. Bara, yeah man, för så omtyckta är ni. Så att, känner ni er redo, gänget? Tycker jag vi kör igång. Madeleine. Varsågod. Man made the cars to take us over the road. Man made the train to carry that heavy load. Tackar. We used to have it all, but now's my curtain call. We only said goodbye with words. You're the coffee that I need in the morning. You're my sunshine in the rain when it's pouring. Won't you give yourself to me? Tack så mycket, Nadia. Tack. Hej, Dao. Hej. Ta två steg fram. Yes. Hur är det med nerverna, Dao? Jag är nervös. Ja, jag har sett det. Har du scenskräck? Men du är bland vänner här. Vi är inte farliga. Det här kommer du fixa. Jag behöver bara andas lite. Ja, ta din tid. Andas ut! I burst the windows at your car. And no, it didn't mend my broken heart. I probably always had these ugly scars. But right now I don't care about that part. Hey, hey, yeah. You'll probably say that it was you. Tack, Dao. Hej, Lilian. Hej. Hur går det? Hur är det? Åh gud, jag är så nervös. Du är nervös. Vet du, du hade ju en helt fantastisk audition. Vi blev ju jättekära i dig. To get back home, sleep pretty darling. Do not cry. Ska jag göra bättre? Nej, vad säger du? Jag kan inte se Idols slutaudition utan Lilian. Ciao. Jag har lite så här prestationsångest. Och då känner jag, då ska jag göra någonting, vill jag göra det helhjärtat. Jag går hela vägen, inte vända nu. Men ja, jag är lite nervös. I hope that someday you will realize, and I'm wishing my dreams will come true. I am lost without you. Oi. You are. Tack, okej, ni får stå kvar på scen, ska vi överlägga lite. Jo, Agneta. Nej. Jag tycker inte att han var bra. Jag känner, jag vill inte åka ut så tidigt. Jag vet inte, de tittade mycket på mig, så jag känner, okej, där ryker jag. Det här är ju ett tufft moment. Men jag vill be följande ta x antal steg framåt. Madeleine.
Kristoffer. Ida. Och till sista. Alla ni fyra som tog ett steg framåt har gjort en mycket stadig leverans och vi vill självklart se er vidare i tävlingen. Och till er andra i bakre ledet, ja, det gjorde ni också, så ni kan också gå vidare. Så att, så kör vi. Svimfärdig. Alltså jag känner mig svag i hela kroppen, men jag är så glad. Jag är fett glad, jag är fett taggad. Jag är obeskrivligt hypad.